Välkomna till Löfgrens webb-tv avsnitt 46. Vid min sida har jag Kappo. Joakim, hur är det? Tack, det är bra. Ja. Själv då? Ute och kört idag? Jajamän. Ja. Varit ute och kört provlopp och tränat lite tvååringar här inne på Jägersro idag. Ja. Mm. Men mig är också bra. Jag ska också köra idag. Jag hörde talas om detta. Mm. Jag är inte orolig, bara lite. Ja, bra. Det blir ikväll när alla har rymt hela Jägersro som jag ska ut och köra. Ja. Nej, det ska bli jättekul. Du, in i stallet har vi väl en del? Det har vi. Vi har i fredags så var det auktion i Göteborg och då var det mixauktion, så det var både ettåringar och lite tävlingshästar och passade på att köpa två stycken tvååringar som Paul Hagort, holländska tränaren som har haft en filial här i Sverige under sommaren. Han flyttar hem nu till Holland och det är ju så med holländsk travsport att det är väldigt lite startmöjligheter för många hästar. Mm. Det är lite tävlingsdagar, de har bara 2-3 travbanor kvar. Och, så att han hade en hästägare som sålde 7 hästar där och jag var där och tittade på dem och plockade 2 av de som var intressantast, tycker jag. Och det var bland annat en italiensk Readly Express-hingst som hade startat kvällen innan i Örebro. Han hette First Wise L. Och han hade startat, Örebro var 2 på en 14-tid, avslutade fint gjorde han från bakspår, så det var intressant. Och sen så köpte vi även då en Maradjamer som hette Cantal som var med i auktionsloppet på onsdagen då, 2 dagar innan auktionen. Ah, okej. Okay. Mm. Och hon från tredje inner och på stretch så spurtade hon fint, var just först strax efter mållinjen till och med, så att jag gillade den avslutningen, jag gillade sättet och typen på häst och allting. Så att de 2 hästarna köptes till hästägare i stallet och Cantal hoppas vi kunna starta i Svampen. Och så tar vi det därifrån sen då. Örebro, och det är när då? Ja, det är den 21 oktober. Ja. Men bägge är anmälda till om i stort sett allt. Som italiensk häst så får du vara med i E3 och British Crown här i Sverige. Mm, mm. Cantal är svensk, så alltså hon får vara med i alla lopp. Mm. Och sen Flaming Lips är ett nyförvärv. Hon är 3-årsmär efter Orlando Vici. Mamma är Vision Be Happy som jag en gång i tiden hade i träning. Och Vision Be Happy har varit en plusvariant även i aven. Hon har lagt flera dugliga hästar. Flaming Lips har börjat bra men galopperat ett par gånger på slutet och då tar vi över från och med idag då, så ska vi se vad vi kan göra. Mm. Intressant. Ja. Tror du att, bara fråga bara, det där med hållen, 2-3 banor bara, är det av en viss anledning? Ja, så de banorna runt om i Centraleuropa har ju, sporten har ju gått i stå. De har inget spel. Nej. Det finns inget lir på loppen och i med det så finns det inga prispengar och som täcker då att hålla igång banorna. Så att om du tar de här länderna som Holland, Tyskland, Österrike, Belgien och även då Italien har ju jätteproblem alltså. Så att, det är bara vi som lirar här. Ja, de nordiska länderna har ju också problem. Det är bara Sverige och Frankrike som har fortfarande så pass mycket spel så att vi kan ha en uppfödning. Vi har ju ungefär 3000 föl varje år och medan Frankrike ligger mellan 11 och 13 000 föl. Mm. Och i Danmark till exempel så är det 350 föl per år. Oj. Så då förstår man ju liksom proportionerna på sporterna och Holland. Jag tror Tyskland är ner på 100-180 eller något sånt där. Och Belgien törs jag inte gissa ens en gång. Holland är också jättelite fölston som är igång. Så att inga tvivel om att utvecklingen för travsport går åt fel håll. Mm. Okej, det kan vi ta upp som en punkt en annan gång i programmet. Mm. Varför det är så och vad man kan göra.
Det finns säkert ingen standardlösning för det, utan det är nog många olika saker. Men vi hoppar därifrån in på tipset. Och idag, efter vårt program här, så åker du till Göteborg. Ja. Och då startar du i lopp 2, Koh Samui. Just det. Jag tyckte att hon var lite blek här på derbyhelgen när hon inte visade någon riktig gnista. Till hennes försvar så gick hon faktiskt nytt rekord. Hon var helt enkelt, eller dessutom, hon hade inte sin bästa dag. Men hon mötte också det absolut bästa motståndet i sin karriär. Mm. Så det ser extra billigt ut när man trampar luft. Liksom. Hon sprang och sprang och sprang, men vinnaren var ju på en annan nivå. Så att fullt så klen var hon inte som jag tyckte just den dagen. Men nu har hon fått en liten paus, en ny uppträning här och 7 startande. Det är väldigt fina prispengar att tävla om för de här stona då, 3-årsston. Så att det är ju attraktivt att vara med om man kan flytta på benen. Så hon ligger där på 14-15 tider, så att hon är absolut en plusvariant. Sen har hon ju inte visat den där gnistan som gör att jag kör ut med känslan av att hon bara tvålar till dem, utan hon är helt okej, men jag ser inte henne som något hett vinstbud. Nej, okej. I åttonde loppet kommer kämpen Stauro Leonardo ut. Ja, jag valde ett nytt sånt här tilläggslopp. Han har gått en hel del sådana och han är effektiv på dem också. Han står 20 meter bakom hästar som har kanske tjänat en 1,1 eller 800. Jag kommer inte ihåg propositionen nu, men det är dugliga hästar 20 före, men samtidigt snällare motstånd än att möta gulddivisionare. Så att senast på Kalmar, då stod han väl med 60 meters tillägg och grejer ändå. Då stod han 40. Han vann på nytt banrekord i alla fall. Och, 40, ja. 40 stod han. Mm. Och idag står han 20. Mm. Så att, jag tycker ändå han känns aktuell. Jag ser tipsen också att han är betrodd. Va? Så att, det känns, han är en krigare. Ju. Han är en krigare, det är en bättre vinstchans. Ja. Sen jag kommer på Kalmar imorgon. Lopp 2 kommer My First Lady ut. Ja, har innerspår bakom bilen. Det är kanske ingen fördel när man är så ung att ha spår 1 bakom bilen. Man måste verkligen vara rapp i benen om man ska greja den här eller accelerationen då, startrusningen som kommer. Så att i övrigt så tycker jag att hon tränar bättre än tidigare. Jag är helt jag skulle säga jag är väldigt nöjd med henne i träningen. Mm. Så hon kommer göra ett bra lopp. Lopp 3 kommer Sir Douglas Ladej ut. En häst som jag har tragglat med här i provlopp och så. Han har varit lite fjantig och tittig och lite rädd för de andra hästarna. Så att det har inte... han har inte det där riktiga självförtroendet. Och däremot så har han ju gått många jobb nu. Så från bakspår är det alltid lite knixigare att ta sig fram. Men det är en hygglig häst. Mm. Mm. Nästa lopp så kommer Konstapel Sisu ut. Startat en gång, pang till ledningen och sen var det ingen tävling. Han var han bara sprang ifrån de andra. Jag får bara inflika en sak. Så fort det går ibland att de förvandlas från någonting som man tycker är kanske lite inte så mycket plötsligt bara. Mm. Konstapeln är ju född med ett exteriört problem som han lever med och vi var ju väldigt fokuserade i träningen på att försöka hjälpa honom med det och vi fick ju hjälp av honom sen när det blev dags för vojlock och kvallopp. Mm. Så att han hade aldrig varit så bra i träningen som han var i kvalloppet och likadant nu till debuten så var han ju också väldigt självklar. Så det är ett väldigt tydligt tecken på att det är bra löphuvud och att det är en tävlingshäst. En häst som lämpar sig till att springa i lopp då. Mm. Bra. I nästa lopp, lopp 6, så kommer Killer B ut. Ja, jag gillar Killer B mer och mer. Han
Jag har alltid tyckt att han haft lätt för sig, men han har haft så mycket skavanker och han gått två bra jobb, så har det tredje varit lite knackigare, så har vi fått liksom hjälpa honom på vägen hela tiden. Men nu radar han upp fina snabbjobb och kändes också bra i sista jobbet ihop med då My First Lady. Så att det enda svagheten han har är att han är dålig på att dra bra startspår. Jag tycker jag alltid har 11 och 10. Det är hans fel. Ja, det är han. Kan han rycka upp sig där så kommer det bli en annan resultatrad också. Ja, okej. Okay. Bra. Jag ska säga till han det. Mm. Place Royale i lopp 7. Ja, vad är den där hästen som gjorde comeback efter 3 års frånvaro? Mm. Var överraskande positiv. Från dödens kopplade han greppet in på upploppet och gav sig motvilligt på en 14-tid. Han har gått framåt ännu mer med det loppet i kroppen. Möter bättre hästar den här gången. Från bakspår så är han, ja, en av flera. Men det är tuffare med gängen. Mm, okej. Och sen kommer Beach Camber ut. Ja, från spår 8 över 2-6. Beach Camber är en sån där häst som ligger hela tiden precis på... Han ger allt, han ger sitt max. Och... man kan säga att han utnyttjar ju att andra kanske inte alltid är på har sin bästa dag. Så att jag har inga förväntningar om att Beach Combi går ut och dominerar på V75 här framöver. Men han har vunnit V75 och han gör aldrig ett dåligt lopp. Så att en riktig krigare. En jämn häst som gör jämna prestationer. Mm. Ja, han är en klockren platshäst kan man säga. Okej. Okay. Och sist ut är InStyle. Ja, InStyle har vi... någon gång har vi haft henne i bra skick. Och då gick hon 12 med fin avslutning. Många gånger så har hon kämpat med aktionen och inte fått det att flyta och stämma. Nu ser det bra ut igen i träningen hemma. Det är ett lite lättare lopp än vad hon brukar springa i. Vi tar det här i ett led i matchningen då. Hon behöver lite mer startpoäng. Så det här är ett sånt där punkt 21 lopp då som hon... Okay. Jag har inte läst på, men normalt sett så ska hon duga bra. Okej. Därefter är det Jägersro och det är Tista och det är White Towns Magnifique. Ja, han gör sin andra start. Väldigt talangfull häst som... har kanske lite bråttom i vissa lägen, men han kommer att lära sig han också. Nu blev det fel i första starten där han galopperade från start. Vi byter lite utrustning på honom och jag hoppas att han kliver iväg felfritt. Ett bra motstånd väntar, men han är också bra. Så här, det kommer gå fort här på tisdag. Sen kommer i lopp 4 Global Emotion ut. Han hoppar i startrusningen in i första sväng. Han är väl förtvivlat rädd för sanden och har varit så hela sitt liv när det stänker upp grus. Jag hade spår 1 bakom bilen och kunde inte svara ledningen, så att när det kom grusstänk så skakade han på huvudet, ruskade på huvudet och galopperade. Det är inte lätt nu när jag har bakspår direkt. Så vi får se vilka chanser vi får här. Det brukar gå bra om man ligger ända upp i hjälmen. På kusken framför, då stänker det inte. Men hamnar man den där halva längden till en längd, allra värst är 2 längder bakom, där sprutar det mest. Så jag får försöka limma nosen i hjälmen på framför vanlig kusk och så kapacitetsmässigt och formmässigt så duger han. Men stänkrädda hästar har väl ibland sån här mask på sig eller skydd eller någonting sånt? Vi har skydd på honom också, men den här gången ska vara ännu mer mask än tidigare. Man kan täcka ögonen också. Vi tycker att det har gått bättre och bättre för honom, så därför var det lite överraskande bakslag sist. Men vi ska hjälpa honom med ett ännu mera visir till på. Okej. Bra. Sen kommer Milles Goofy ut i lopp 6 tillsammans med Rapid Pal. Ja. Milles Goofy har ju en startsnabb häst som har lite problem med att hålla ihop aktionen hela vägen. Vi gör lite ändringar till den här gången samtidigt som vi vill ha ett lopp i honom för att se att vi är på rätt väg. I det här loppet tror jag ju då mer på Rapid Pal.
han är lite ojämn i prestationerna, men när han har sina toppar då är han med och slåss om segern. Det var lite ojämnt lopp det här, så att han är en av två som tror jag ger upp om segern. Mm. Emma Hegenäs kommer ut i nästa lopp. Tränar bra. Gick lite förbättrat sist i Kalmar. Helt fel läge. Möter hingstarna nu. Men formmässigt så är hon nöjd med det. Mm. Och till slut, i samma lopp som Emma Hegenäs, så kommer också Global Action ut. Ja, han fick bra spår och värsta motståndaren fick en bit ut. Så att vi ska se om vi kan komma bra till här. Han är ganska snabb ut, han är inte hysteriskt snabb, men vi provar i alla fall. Och senast gick han ju nytt rekord uppe på Åby. Så att han har tränat fint och ser fin ut och kommer göra bra lopp igen. Mm. Då har vi lite, har vi några betydelsefulla ändringar på någon av de här hästarna? Som ska gå med ett annat huvudlag eller utan skor eller med skor? Ja, Rapid Pal går barfota bak igen, som han gjorde vid segern. Det är väl kanske det jag kommer på just nu som vi ska ändra. Mm. Då tar vi några siffror så kanske du kommer på samtidigt också. Mm. Kusamoy? En sjua. Staro Leonardo? Nia. My First Lady? 9. Sir Douglas Lade? 6,5. Så ska det vara när ångarna är uppe och liknande. Ja. Konstapel Kling och Klang Sisu? Jo, men han ligger på en 7 i alla fall. Jag är jättenöjd med honom, men ja. Han kan mer. Han kan mer. Mm. Killer B? Ja, börjar bli lite långt mellan starterna och han har varit ifrån ett tag efter förra, så en 7. Mm. Place Royal? 8. Beachcomber? 7. In Style? 7. White Towns Magnifik? Ja, han är svårbedömd. Det går väldigt lätt för honom. Han kan köra, om jag överdriver, hur fort som helst med honom. Mm. Det är en sån travare. Sen så har han ju det här temperamentet att han, det är inte alltid jag som bestämmer farten. Men man behöver inte gå med på varje pot, man kan passa också. Ja, precis. Passar eller en 7 inom parentes då. Okej. Okay. Mm. Jag ska bara säga vad jag har för kort innan. Ja, precis. Mm. Mm. In Style? Ja, 7. Nu kan vi se. Nu sa jag nog, det har vi redan kört. Har vi tagit, ja. Global Emotion? Han är absolut en 8. Ja. Miles Goofy? 7. Rapid Pal? 8. Emma Hegenäs? 8. Och till slut Global Action? 9. 9. Bra! Mm. Fint. Du kom inte på några andra utrustningsändringar eller något sånt på dem? Nej. Nej. Då kör vi så. Ja. Då tar vi lite paus och så återkommer vi med... Vad fan hände? Så är vi. Mm.